Lektion 1. Håll dig aktiv. Hur håller du dig motiverad att träna? Jag tycker om att jogga och cykla, men det kan vara tufft ibland. Jag förstår. Vad hjälper dig att fortsätta? Jag sätter upp små mål och belönar mig själv när jag uppnår dem. Det är smart. Jag borde prova den metoden. Det fungerar verkligen för mig. Har du någon favoritaktivitet? Jag gillar att simma, men jag gör det inte tillräckligt ofta. Simning är ett bra träningspass för hela kroppen. Du borde gå mer. Ja, det ska jag. Tack för uppmuntran. Lektion 2. Historia och mänsklighet. Visste du att historien påverkar alla, inklusive barn och äldre? Ja, det är fascinerande hur händelser kan forma våra liv över generationer. Exakt. Stora krig påverkar till exempel inte bara soldater utan också familjer. Rätt. Berättelserna som förmedlas kan ge värdefulla lärdomar. Och ibland kan de lärdomarna glömmas, vilket leder till misstag. Det är sant. Varje generation måste lära sig nytt, tycker du inte? Absolut. Det är viktigt att hålla historien vid liv i våra diskussioner. Håller med. Att dela berättelser hjälper oss att få kontakt med våra rötter. Dessutom uppmuntrar det empati för andras erfarenheter. Lektion 3. Smart shopping. Du vet, många försöker förhandla om priser när de handlar. Ja, de siktar ofta på att betala mindre än det märkta priset, eller hur? Exakt. Ju billigare de köper, desto mer vinst kan de göra. Det är en smart strategi, särskilt för småföretag. Sann. Dessa färdigheter kan också hjälpa till att hantera personliga budgetar. Säkert. Att lära sig att pruta kan spara mycket pengar. Och det uppmuntrar oss att värdera det vi spenderar pengar på. Definitivt. Varje dollar räknas, speciellt i tuffa tider. Så, gillar du att pruta när du handlar? Lektion 4. Vägbeskrivning och hjälp. Ursäkta mig, kan du berätta vad närmaste busstation är? Säker. Det är bara 2 kvarter ner till höger. Stor. Är det lätt att hitta? Ja, leta bara efter den stora blå skylten. Tack. Finns det bussar som går ofta? Ja, de kommer var 15:e minut under dagen. Det är bekvämt. Hur är det på kvällen? På kvällen kommer de var 3:e minut. Perfekt. Jag uppskattar din hjälp med detta. Lektion 5. Fly från rutin. Jag tror att en helgresa skulle vara fantastisk. Jag också. Det skulle vara en uppfriskande flykt från våra vardagliga rutiner. Exakt. En förändring av landskapet kan verkligen lyfta vårt humör. Och det är en chans att utforska nya platser och kulturer. Ja. Dessutom är det alltid spännande att prova olika livsmedel. Absolut.
Vilken destination har du i åtanke? Jag tänkte på bergen eller en strand. Båda låter bra. Föredrar du avkoppling eller äventyr? Lite av båda vore perfekt. Lektion 6. Pengarhantering. Jag har försökt avsätta pengar till sparande nyligen. Det är ett smart drag. Har du hittat någon teknik? Ja. Jag började budgetera månadsvis och hålla mig till det. Det är till hjälp. Jag använder även appar för att spåra mina utgifter. De kan vara bra för att visualisera var pengarna tar vägen. Exakt. Det gör det lättare att identifiera områden att skära ner. Har du satt upp några specifika sparmål? Ja, jag sparar till semestern. Det är ett roligt mål. Semesterbesparingar kan vara motiverande. Lektion 7. Skapa mysiga utrymmen. Jag ville skapa en mysig fristad för mina vänner. Det låter härligt. En plats att koppla av och spela är perfekt. Ja. Jag tror att bekväma möbler gör stor skillnad. Absolut. Mjuka kuddar och varm belysning är viktigt. Och kanske några spel för underhållning. Definitivt. Brädspel kan föra alla samman. Dessutom bidrar snacks och drycker till det roliga. Ja. En mysig atmosfär gör sammankomster speciella. Jag kan inte vänta med att vara värd för min första träff. Lektion 8. Musikaliska vibbar. Jag älskar hur ståltrummor producerar så trevliga ljud. Det gör de verkligen. De ger en glad stämning till alla sammankomster. Ja. Och de påminner mig om tropiska platser. Säkert. Det finns också många mindre instrument som låter bra. Som maracas eller tamburiner. Exakt. De kan lägga till rytm till musiken. Musik förenar verkligen människor, eller hur? Ja. Det skapar en känsla av gemenskap och glädje. Jag tycker att vi borde delta i ett livemusikevenemang snart. Lektion 9. Kollektivtrafikens pålitlighet. Okej, hur är det med bussar? Är de ett pålitligt alternativ för att ta sig runt? Ja, de brukar gå i tid, speciellt under rusningstid. Det är bra att veta. Har de ett fast schema? Ja, de flesta busslinjer har en tidtabell som du kan kolla. Fantastisk. Vad händer om jag missar en buss? Inga bekymmer. De kommer ofta, så en till kommer snart. Låter bekvämt. Vad sägs om under sena timmar? Sena nattbussar är mindre frekventa men fortfarande tillgängliga. Det är betryggande. Tack för infon. Lektion 10. Projektets tidslinjer. Vi hoppades kunna slutföra projektet inom 3 månader. 3 månader låter rimligt. Låt oss sätta några milstolpar. Bra idé.
Att bryta ner det kommer att göra det hanterbart. Ja. Vi kan följa våra framsteg varje vecka. Och hålla varandra ansvariga för att hålla sig på rätt spår. Exakt. Kommunikation är nyckeln i lagarbete. Låt oss också planera regelbundna incheckningar för att diskutera eventuella problem. Absolut. På så sätt kan vi åtgärda problem tidigt. Jag ser fram emot att komma igång med detta tillsammans. Lektion 11. Stadsreflektioner. Vad gör vi med vår huvudstad nu? Det är tråkigt att tänka på förändringarna sedan bombningarna under kriget. Ja, så mycket gick förlorat. Och återuppbyggnaden tar tid. Vad har vi gjort för att återställa det sedan dess? En hel del restaureringsprojekt har påbörjats. Det är bra att höra. Det är viktigt för samhället. Definitivt. Att bevara historien hjälper oss att komma ihåg. Dessutom kan det föra turister tillbaka till staden. Exakt. Att vitalisera området kan stärka ekonomin. Lektion 12. Anmärkningsvärda prestationer. I september 1954 erbjöd några kanadensiska affärsmän en veteranmästare en utmaning. Verkligen. Vad handlade utmaningen om? De ville att hon skulle simma över Engelska kanalen. Det är imponerande. Antog hon utmaningen? Ja, det gjorde hon. Det var en stor affär på den tiden. Det måste ha varit ett historiskt ögonblick för kvinnor inom idrotten. Absolut. Hon bröt barriärer med sin beslutsamhet. Vilken inspirerande historia. Hon måste ha tränat hårt. Ja, förberedelser är nyckeln till en sådan utmanande bedrift. Lektion 13. Att övervinna utmaningar. Jag såg honom en gång bokstavligen blöda från hans fötter. Det låter intensivt. Vad hände? Han jobbade så hårt och tog sig igenom alla hinder. En man som kom hit obildad och ensam. Ja, han pratade inte ens språket först. Det är otroligt. Hans beslutsamhet är inspirerande. Det visar hur motståndskraft kan leda till framgång. Absolut. Alla har sina egna kamper. Och att övervinna dem kan leda till stora prestationer. Lektion 14. Dela recept. Kan du dela receptet med mig? Naturligtvis. Jag delar gärna med mig av det. Det är ganska enkelt. Det är jättebra. Jag skulle gärna prova i helgen. Du kommer att trivas. Det är en familjefavorit. Jag kan inte vänta med att smaka. Vilka ingredienser behöver jag? Du behöver lite färska grönsaker och kryddor. Låter läckert. Hur lång tid tar det att göra? Ungefär 30 minuter. Perfekt för en snabb måltid. Jag uppskattar det. Att laga mat tillsammans låter också kul. Lektion 15. Modetips.
Om du har en timglasfigur skulle en figurskydd klänning se bra ut. Verkligen. Det låter smickrande. Ja. Det accentuerar dina kurvor vackert. Jag har alltid velat testa den stilen. Du borde. Det är perfekt för speciella tillfällen. Vilken färg tror du skulle passa mig? En djupblå eller smaragdgrön skulle vara fantastisk. Jag älskar de färgerna. Jag kommer definitivt att överväga det. Tillbehör kan också förbättra utseendet. Lektion 16. Kontrakt och avtal. Vi måste diskutera betalningsvillkor och eventuella straffavgifter. Ja, det är viktigt att se till att båda parter är tydliga. Absolut. Tydliga avtal förhindrar missförstånd. Vilka termer tycker du att vi ska ta med? Vi bör beskriva deadlines och betalningsplaner. Det är vettigt. Transparens är nyckeln i kontrakt. Och vi bör också specificera vad som händer om det blir en försening. Exakt. Att ha dessa termer skyddar båda sidor. Låt oss utarbeta ett dokument att granska tillsammans. Lektion 17. Marknadsdynamik. Hörde du om börsernas kollaps? Ja, det påverkade ekonomier över hela världen, särskilt Wall Street. Raset utlöste mycket panik bland investerare. Det är galet hur snabbt saker och ting kan förändras på marknaden. Definitivt. Den ekonomiska stabiliteten är så bräcklig. Och det påverkar vanliga människor, inte bara investerare. Exakt. Anställningstrygghet och besparingar kan vara i fara. Vi bör hålla oss informerade om denna utveckling. Ja, kunskap kan hjälpa oss att fatta bättre ekonomiska beslut. Lektion 18. Kulturellt bevarande. Det är något vackert med ett traditionellt sätt att leva. Jag håller med. Att fånga det är så viktigt innan det försvinner. Cain ville fånga indianlivet medan det fortfarande fanns. Det är en ädel sak. Att bevara kulturen är avgörande. Ja. Det hjälper framtida generationer att förstå sina rötter. Och det berikar vår kunskap om mångfald. Vi bör stödja ansträngningar att dokumentera dessa traditioner. Absolut. Varje kultur har en unik historia att berätta. Låt oss utforska hur vi kan bidra. Lektion 19. Platser som måste besökas. Finns det några specifika platser jag måste besöka i Japan? Tokyo är ett måste. Det är levande och fullt av liv. Jag har hört så mycket om det. Vad mer? Kyoto är också vackert med sina tempel och trädgårdar. Det låter fantastiskt. Jag älskar historiska platser. Ja. Varje stad erbjuder en unik upplevelse. Då måste jag planera min resa noggrant. Definitivt. Du vill få ut det mesta av ditt besök. Jag är redan exalterad.
Låt oss dela med oss av restips snart. Lektion 20. Fotbollsfeber. Fotboll är den populäraste sporten i världen. Absolut. Det är otroligt hur många människor älskar det. De grundläggande reglerna för sporten är ganska enkla. Rätt. Varje lag har 11 spelare och de siktar på att göra mål. Exakt. Spelet pågår i 90 minuter, uppdelat i 2 halvlekar. Och inga händer, såvida du inte är målvakten. Ja. Det är en av de viktigaste reglerna. Dessutom är spänningen i världscupen oöverträffad. Säkert. Det för samman nationer på ett unikt sätt. Lektion 21. Reseminnen. Ja, jag tog bilder på de vackra landmärkena. Det låter fantastiskt. Fick du några bra bilder? Absolut. Arkitekturen var fantastisk. Har du testat någon lokal mat på resan? Och ja. Gatumaten var utsökt och mycket autentisk. Jag älskar att testa nya rätter när jag reser. Jag också. Mat säger mycket om en kultur. Vilken var din favoriträtt från din resa? Det var en kryddig curry. Jag kan fortfarande smaka. Lektion 22. Bra ställen. Det är bra att veta. Jag ska definitivt kolla upp det. Du borde. Det är ett bra ställe att handla på. Jag älskar att hitta unika föremål när jag reser. Denna plats har en blandning av lokalt hantverk och modern design. Perfekt. Jag kan inte vänta med att utforska. Och atmosfären är verkligen livlig. Låter som en rolig upplevelse. Du kommer att trivas. Låt mig veta vad du tycker. Jag ska. Jag är sugen på att åka dit. Lektion 23. Minnesdagen. Idag är det minnesdagen. Ja. Vi hyllar soldater som kämpade för vår frihet. Alla bär en vallmo som en symbol för minnet. Det är en vacker tradition att hedra deras offer. Jag tar alltid en stund för att reflektera över deras tapperhet. Jag också. Det är viktigt att komma ihåg deras bidrag. Vi borde lära den yngre generationen om denna dag. Absolut. Historien hjälper oss att uppskatta vår nutid. Låt oss delta i en lokal ceremoni tillsammans. Lektion 24. Italienska äventyr. Har du besökt städer i Italien? Ja. Rom, Florens och Venedig är så populära. De har var och en sådan unik charm och historia. Jag älskar konsten och arkitekturen i Florens. Och Venedig är så romantiskt med sina kanaler. Ja. Du kan lätt gå vilse när du utforskar dessa gator. Rom har Colosseum, som är hisnande. Jag kan inte vänta med att gå tillbaka. Italien är fullt av överraskningar.
Låt oss planera en resa dit någon dag. Lektion 25. Budgetering. Budgetering är viktigt när du planerar en resa. Absolut. Hur mycket pengar ska vi ta med? Det beror på resmålet och våra aktiviteter. Rätt. Vi bör också överväga mat och transportkostnader. Ja. Jag brukar avsätta extra för nödsituationer. Det är smart. Det är bättre att vara förberedd. Jag ska skapa en budgetplan för vår resa. Bra idé. Det kommer att hålla oss på rätt spår ekonomiskt. Låt oss granska det tillsammans innan vi går. Lektion 26. Flygarens ande. Ensamflygare kommer inte bara att titta ut genom fönstren på sitt flygplan. Vad menar du med det? Han kommer alltid att vara närvarande bland sina medresenärer. Det är ett underbart perspektiv. Samhällsfrågor. Ja. Piloter kan skapa en känsla av kamratskap i himlen. Det är trevligt att se dem som mer än bara piloter. Exakt. De är ledande i luften, vilket garanterar säkerheten. Och de delar oförglömliga upplevelser med passagerare. Att flyga är inte bara ett jobb, det är en gemensam resa. Lektion 27. Culture Quest. Kultur är fascinerande, eller hur? Jag håller med. Varje kultur har sina egna unika berättelser. Låt oss kolla in några flyg för att utforska nya platser. Det låter spännande. Att resa öppnar våra sinnen. Exakt. Vi kan lära oss så mycket av olika seder. Jag älskar att prova lokala rätter när jag reser. Mat är en stor del av kulturen, helt klart. Och festivalerna är alltid livliga och färgglada. Låt oss planera vårt nästa äventyr snart. Lektion 28. Tidig ankomst. Tror du att vi måste komma tidigt till eventet? Ja, det tror jag. Det är bättre att vara tidigt än sent. Vilken tid tycker du att vi ska komma dit? Kanske 1 timme innan det börjar. Vi kan ta en bra plats. Det låter rimligt. Jag gillar en bra utsikt. Dessutom kan vi chatta med andra innan det börjar. San. Det är alltid trevligt att få kontakt med människor. Exakt. Vill du planera något att göra medan vi väntar? Vad sägs om att vi får lite snacks? Det skulle vara kul. Lektion 29. Namn spelar roll. Det händer alla att glömma namn. Ja, det gör det. Det är lite pinsamt dock. Jag ber alltid artigt om deras namn igen. Det är en bra strategi. Det visar att du bryr dig. Exakt. Att använda deras namn kan göra konversationen bättre. Totalt. Det får människor att känna sig värdefulla. Jag försöker upprepa deras namn direkt efter att de har sagt det. Det hjälper mig också att komma ihåg. Har du några andra tips?
Var bara engagerad och lyssna aktivt. Lektion 30. Möte med påven. Hon träffade många ledande offentliga personer. Verkligen. Det är imponerande. Vem var hennes favorit? Hon var särskilt upprymd över att träffa påven. Det måste ha varit en minnesvärd upplevelse. Absolut. Hon sa att det kändes overkligt. Jag kan tänka mig. Vad pratade hon om med honom? De diskuterade tro och hopp. Det var inspirerande. Det låter djupt. Att träffa en sådan kan förändra dig. Ja, det fick henne att känna sig mer kopplad till sin tro. Lektion 31. Boendeplaner. Jag ska kolla båda alternativen för boende. Det är smart. Vad tänker du på? Jag kanske bokar hotell eller hyr en lägenhet. Att hyra kan vara rimligare. Har du tittat på nätet? Ja, jag hittade några bra listor. Det är jättebra. Har du någon preferens? Jag föredrar hotell för bekvämligheterna, men att hyra är också trevligt. Sann. Det beror på vistelsens längd. Exakt. Jag bestämmer utifrån min budget. Lektion 32. Lokala marknader. Jag kanske stannar till där också. Det låter bra. Vad vill du kolla upp? Jag är nyfiken på lokala marknader eller butiker i närheten. Det finns några söta butiker runt hörnet. Fantastisk. Säljer de handgjorda föremål? Ja, många av dem gör det. Det är en fin touch. Jag älskar att stötta lokala företag. Jag också. Det känns mer personligt. Jag ska definitivt utforska de butikerna. Lektion 33. Matinköp. Hej, gillar du att gå och handla mat? Ja, det gör jag. Det är en praktisk uppgift som vi alla måste göra. Jag håller med. Det kan vara roligt att upptäcka nya föremål. Exakt. Jag älskar att hitta färskvaror. Har du någon favorit livsmedelsbutik? Jag brukar handla på den lokala marknaden. De har bra kvalitet. Det är fantastiskt. Jag föredrar butiker med rabatter. Smart val. Att spara pengar är alltid bra. Absolut. Vi älskar alla en hel del. Lektion 34. Flygplatsbekvämlighet. Tvärs över flygplatsen finns det många butiker. Det är jättebra. Jag tror att jag följer med strömmen. Vill du utforska innan ditt flyg? Ja. Jag älskar att surfa i tax-free-butiker. Jag också. De har intressanta produkter. Exakt. Jag hittar ofta unika souvenirer där. Jag letar alltid efter lokala snacks att ta med hem. Det är en bra idé. Det är en välsmakande påminnelse om din resa.
Jag kan inte vänta med att utforska flygplatsen. Lektion 35. Bekvämlighet i kassan. Jag förstår. Finns det en kassadisk i närheten? Ja, det finns flera kassor i butiken. Det är bekvämt. Jag gillar inte att vänta för länge. Samma här. Jag föredrar snabba utcheckningar. Använder du självutcheckning ofta? Ibland, speciellt när jag har få saker. Det är en bra idé. Det sparar tid. Exakt. Dessutom går det ibland snabbare än att stå i kö. Det ska jag ha i åtanke vid mitt nästa besök. Lektion 36. Öppen för destinationer. Jag är öppen för alla destinationer så länge det är säkert och kulturellt rikt. Jag känner likadant. Kulturupplevelser är viktiga. Exakt. Att lära sig om olika kulturer är fascinerande. Ja, det vidgar våra perspektiv. Vad är ett resmål på din önskelista? Jag skulle älska att besöka Japan för dess unika kultur. Det är ett fantastiskt val. Jag vill se Italien. Italien är fantastiskt. Historia och mat är otrolig. Låt oss planera en resa som kombinerar våra intressen. Lektion 37. Shoppingfynd. Åh, trevligt. Jag har inte haft chansen än. Vad köpte du? Jag hittade en vacker halsduk och några söta skor. Det låter bra. Var hittade du dem? På den lokala marknaden. De har unika föremål. Jag älskar marknader. De har alltid intressanta saker. Ja. Det är roligt att utforska och upptäcka nya stilar. Jag borde kolla upp det nästa gång. Definitivt. Du kanske hittar något speciellt. Jag är spänd på att se vad de har. Lektion 38. Energibost. Definitivt. Det ger mig en explosion av energi och hjälper mig att hålla fokus. Jag känner likadant. Jag älskar mitt morgonkaffe av den anledningen. Ja, kaffe är en bra plockning. Vad brukar du ha till kaffet? Jag gillar en bakelse eller något rostat bröd. Hur är det med dig? Jag njuter av en muffins eller frukt till min. Det låter läckert. En perfekt start på dagen. Absolut. Frukost är min favoritmåltid. Samma här. Det sätter tonen för hela dagen. Lektion 39. TV-placering. Hur är det med TV:n? Jag tycker att den ska sitta på väggen mitt emot soffan. Det är vettigt. Det skulle vara lätt att se därifrån. Ja. Dessutom sparar det utrymme i rummet. Jag håller med. Har du tänkt på storleken på TV:n? Jag har. En medium storlek skulle passa perfekt. Det låter bra. Det kommer inte att överväldiga rummet. Exakt. Vi vill att det ska vara mysigt och bekvämt.